Välkommen till Lexikon. En podcast där vi varje vecka läser in en artikel ifrån Svenska Wikipedia. Detta är avsnitt 27 om Konstförfalskning. Konstförfalskning Konstförfalskning hänvisar till att skapa och framförallt sälja konstverk som falskeligen tillskrivs en annan, vanligtvis kändare konstnär. Konstförfalskning är mycket lönsamt, men moderna daterings och analysmetoder har gjort det mycket lättare att identifiera förfalskade konstverk. Konstförfalskningens lönsamhet bygger på det faktum att konstnärens status är viktigare för värdet än verkets estetiska kvalitet. Att kopiera konstverk och att förfalska en annan konstnärs signatur är ett förfalskningsbrott. Vid försäljning av en konstförfalskning kan det också vara fråga om bedrägeri eller försök till sådant. Historia Förfalskningar av konstverk har gjorts i över 2000 år. Romerska skulptörer tillverkade efterbildningar av grekiska skulpturer. Förmodligen visste den samtida köparen att det inte var äkta. Under den klassiska perioden skapades konst mestadels för historiska referenser, religiös inspiration eller bara estetisk njutning. Konstnärens identitet var ofta av ringa betydelse för köparen. Under renässansen tog sig många målare an lärlingar som studerade målningstekniker genom att kopiera mästarens verk och stil. Som betalning för utbildningen sålde mästaren sedan dessa arbeten. Detta sågs vanligtvis som en hyllning och inte som en förfalskning. Även om vissa av dessa kopior senare felaktigt har tillskrivits mästaren. Efter renässansen ledde en omfördelning av världens rikedomar till stark efterfrågan på konst av en nyligen välbärgad medelklass. Vid slutet av 1400-talet grävdes de romerska statyerna fram i Italien och väckte befolkningens intresse för antikviteter ännu mer vilket ledde till kraftig höjning av värdet på dessa föremål. Detta uppsving vidgade snart till att omfatta verk av moderna och nyligen avlidna konstnärer. Konst hade blivit en handelsvara och det ekonomiska värdet av konstverken kom att bero på vem konstnären var. För att identifiera sina verk började målare markera dem på olika sätt. Senare utvecklades dessa märken till signaturer. Eftersom efterfrågan på vissa konstverk började översiga utbudet började falska underskrifter synas allt oftare på den öppna marknaden. Under 1600-talet lade bland annat efterföljare till Albrecht Dürer till falska underskrifter för att höja värdet på sina verk. Under 2000-talet har konstmarknaden favoriserat konstnärer som Salvador Dali, Pablo Picasso, Klee, Matisse och verk av dessa konstnärer har ofta blivit föremål för förfalskningar. Förfalskningarna säljs vanligtvis till konstgallerier och auktionshus. Mm. Förfalskare det finns huvudsakligen tre sorters konstförfalskare. Den första skapar en efterbildning i uppsåt att verket ska framstå som identiskt med originalet. Den andra upptäcker ett verk och försöker framhäva det som något det inte är för att höja dess värde. Och Den tredje upptäcker att ett verk är en förfalskning, men säljer det ändå som ett originalverk. Kopior, replikor, avbildningar och pastischer är ofta legitima verk och skillnaden mellan en legitim reproduktion och en avsiktlig förfalskning är otydlig. Till exempel använde Guy Hein ursprungliga gjutformer för att efterbilda flera av August Rodins skulpturer. Men när Hain sedan signerade sina avbildningar med namnet på Rodins ursprungliga gjuteri blev verken avsiktliga förfalskningar. Konstnärer En förfalskare måste ha åtminstone lite kunskaper om den typ av konst han försöker att imitera. Många förfalskare var en gång nybörjare i konstnärsbranschen som försökte bryta sig in på marknaden utan framgång varefter det så småningom kom att förfalska verk istället. Ibland lånas eller skälset ett originalverk från ägaren för att skapa en kopia av det. Förfalskaren lämnar sedan tillbaka kopian till ägaren och behåller originalet för sig själv. År 1799 lånades ett självporträtt av Albrecht Dürer, som hade hängt i Nynberg stadshus sedan 1500-talet, ut till Abraham Küffner. Konstnären gjorde en kopia av originalet och lämnade tillbaka kopian istället för originalet. Förfalskningen upptäcktes år 1805, då den ursprungliga såldes på auktion. Även om många konstförfalskare reproducerar verk enbart för pengarnas skull, så finns det sådana som hävdar att de skapar förfalskningar bara för att visa vilken godtrogenhet som finns i konstvärlden. Vissa konstförfalskare som blivit avslöjade har sedan sålt sina reproduktioner ärligt och några har faktiskt nått egen berömmelse och fått uppskattning på detta sätt. Förfalskningar målade av Elmer de Horo har blivit så värdefulla att till och med förfalskningar av Horus förfalskningar har dykt upp på marknaden. Ett märkligt fall var konstnären Han van Megran som blev känd genom att skapa citat, ”den bästa vermeer någonsin. någonsin”. Hans egna verk blev värdefulla också, vilket faktiskt i sin tur lockat andra förfalskare. En av dessa förfalskare var hans son, Chack Van Meegeren, som skrev intyg om att en viss del av den konst som han erbjöd citat, ”skapades av hans far, han Van Meegeren”. Förfalskare kopierar vanligtvis verk av avlidna konstnärer, men det finns ett litet antal som reproducerar verk av levande konstnärer. I maj 2004 upptäckte den norske konstnären Kjell Nupen att Christian Stads galleri sålde otillåtna signerade exemplar av hans verk. Konsthandlare på senare tid har det påstått att konsthandlare och auktionshus har varit allt för ivriga att förklara förfalskningar som äkta och sälja dem snabbt för att göra vinst. Om en återförsäljare upptäcker att ett verk är en förfalskning kan han lämna tillbaka det till den tidigare ägaren, vilket ger förfalskaren en möjlighet att sälja det någon annanstans. Vissa förfalskare har skapat falska papper och proveniens för att verken ska förefalla mer äkta. Den brittiska konsthandlaren John Drew skapade falska dokument om verk, skapade Havans partner, John Mayett, och lade även in bilder av förfalskningarna i arkiven hos framstående konstinstitutioner. Experter och institutioner kan också vara ovilliga att erkänna sin egen felbarhet. Konsthistorikern Thomas Hoving uppskattar att olika typer av förfalskad konst omfattar upp till 40 av konstmarknaden. Detekteringsmetoder De mest uppenbara förfalskningarna avslöjas vara klumpiga kopior av tidigare konst. En förfalskare kan försöka skapa ett nytt verk genom att kombinera delar av flera nätverk. Förfalskaren kan utelämna detaljer som är typiska för konstnären de försöker efterlikna, eller lägga till anakronismer i försök att hävda att det förfalskade verket är en något annorlunda kopia, eller en tidigare version av ett kändare verk. För att upptäcka verk av skickliga förfalskare måste utredare förlita sig på andra metoder. Undersökningstekniker Oftast är en grundlig genomgång av verket tillräcklig för att avgöra dess äkthet. Till exempel kan en skulptur ha skapats med moderna metoder och verktyg. Vissa förfalskare har använt konstnärliga metoder som är oförenliga med de ursprungliga konstnärernas, såsom felaktigt karakteristiska penseldrag, perspektiv, föredragna teman eller tekniker, eller så har de använt färger som inte fanns tillgängliga under konstnärens livstid. Vissa förfalskare har doppat verk i kemikalier för att föråldra dem, och några har även försökt att göra maskhål i sina målningar genom att borra hål i dem. Vid försök att verifiera konstverk bestämmer experter också verkets proveniens. Om verket inte har några papper är det sannolikt en förfalskning. Andra tekniker som förfalskare använder som kan tyda på att en målning inte är äkta är Ramar. Antingen nya eller gamla, som har ändrats för att få falska målningar att se mer äkta ut. För att dölja manipulationer limmar förfalskare ibland på papper, antingen nytt eller gammalt, på baksidan av målningen. Eller beskär den falska målningen så att den inte stämmer med den ursprungliga målningens storlek. Nyligen tillagda beteckningar på osignerade konstverk. Såvida dessa beteckningar inte är lika gamla som verken själva kan misstankar höjas. Gamla spikhål eller andra märken på baksidan av målning kan tyda på att den har tagits ut ur sin ram, fifflats med och satts tillbaka eller att ramen byts ut. Signaturer på målningar som verkar oförenliga med själva konsten. Osignerade verk vilka återförsäljare har hört är skapade av en viss konstnär. Autentisering Om bedömningen av ett verk inte kan avslöja om det är äkta eller förfalskat kan utredarna försöka verifiera objektet med hjälp av några eller i vissa fall samtliga av de rättstekniska metoderna nedan. kol 14-metoden används för att datera verk som är upp till 10 000 år gamla. Datering av blivit malm används för att mäta åldern på verk som är upp till 1600 år gamla. Röntgenmetoder kan användas för att upptäcka tidigare verk under ytan på en målning. Ibland målar konstnärer över sina verk, men om målningen tros vara från 1600-talet och målningen under föreställer människor i 1800-talskläder, antar forskaren att målningen inte är äkta. Röntgenstrålar kan dock också användas för att avgöra om ett verk har ändrats eller reparerats. Röntgenkristallografi används för att analysera de komponenter som verkets färg består av och för att upptäcka pentimenti. Röntgenfluorescensanalys kan avslöja om metallerna i en metallskulptur eller om sammansättningen av pigment är för ren eller yngre än deras förmodade ålder. Det används också för att avslöja konstnären eller förfalskarens fingeravtryck. Ultraviolett fluorescens och infraröd analys används för att upptäcka reparationer eller tidigare målningar på dukar. AAS Atomic Absorption Spectrophotometry Eller Atomisk Absorption Spektrofotometri och ICP MS Inductively Copal Plasma Mass Spectrometry Induktiv förenad plasmaspektrometri används för att upptäcka ovanligheter i målningar och liknande material. Om det finns ett ämne som utredarna vet inte användes för verk av denna typ är verket inte äkta. Dendrokronologi är en metod som används för att datera trä med hjälp av dess årsringar. Analyser av stabila isotoper kan användas för att avgöra var marmorn som användes för en skulptur bröts. Termoluminescens eller TL, används för att datera keramik. TL är det ljus som produceras av värme. Äldre keramik producerar mer TL vid uppvärmning än nyare keramik. Krackelering, eller sprickbildningar, är något som ibland används för att upptäcka förfalskningar. Digital autentisering Statistiska analyser av digitala bilder av målningar är en ny metod som nyligen har använts för att upptäcka förfalskningar. Med hjälp av en teknik som kallas vågelementnedbrytning kan en bild uppdelas i en samling mer grundläggande bilder Stora penseldrag på ytan, som exempelvis en blå himmel, skulle dyka upp som bilder med mestadels låg frekvens, medan de finare dragen i grästrån skulle ge bilder med hög frekvens. En grupp målningar tillskrivna Peter Brygel den äldre testades med hjälp av vågelementnedbrytning. Fem av målningarna var kända imitationer, och analysen kunde korrekt identifiera de fem förfalskade målningarna. Metoden användes också på tavlan Virgin and Child with Saints, eller Jungfrun med Jesusbarnet och helgon, som skapades i Pietro Peruginos ateljé. Historiker har länge misstänkt att Perugino endast målade en del av sina verk. Vågelementsnedbrytningen visade att minst fyra olika konstnärer hade arbetat på målningen. Problem med autentisering Många förfalskningar lyckas ändå undvika autentisering. Han van Megren, en av 1900-talets mest kända förfalskare, använde historiska måladukar för sina Vermeer-förfalskningar och skapade sina egna färgpigment för att få målningarna att förefalla äkta. Förfalskningar av fotografier på senare tid har fotografier blivit föremål för förfalskningar. Verk av Man Ray och Ansel Adams är till exempel vanliga mål för förfalskningar. Dagens avsnitt lästes in av mig, Oskar Sundfält. Följ oss gärna på Twitter at eller på Facebook.com lexikonpodd. På återhörande nästa vecka